men tjenare. Emil här från Hinsides Magasin och Mammoth Storm. Jag sitter här och spanar efter bra YouTube-klipp. Men då kommer jag på att jag kommer ju själv vara med i ett. Det är januari den 16 klockan 18.00. Då kommer BL Metal Podcast och streama. Wheelmouse Production, subscriba, klicka på klockan, få notifikation när livestreamen börjar. Så gå in och prenumerera. Och då kommer jag vara med. Hoppas att vi ses då. Hej så länge. Sponsrade av Tempel Brygghus ifrån Uppsala. Mums.